Idag är det lördag 29 mars. I tisdags röstades det nya upphovsrättsdirektivet igenom EU-parlamentet. Det känns sjukt jobbigt, för jävligt om jag ska vara ärlig. Speciellt eftersom att det var så otroligt liten marginal. Det var 5 röster till som hade behövts för att få rösta om att ta bort artikel 13. Det känns extra jobbigt för att det kommit fram i efterhand att det var flera som tryckte fel, och hade de bara tryckt rätt så hade vi kunnat vara i en annan, helt annan situation just nu. Men det är inget vi kan göra något åt, utan vi får gå vidare och kämpa vidare med de små halmstrån som finns kvar. Det är nämligen så att det ska röstas igenom slutgiltigen i ministerrådet. Det har aldrig hänt att lagförslag har ändrats i den sista instansen, så vi ska inte hoppas på för mycket. Men vi har också EU-domstolen. Det här kommer helt klart anmälas till EU-domstolen, vilket kan påverka de nationella implementeringarna av direktivet senare. Vi kommer prata mer om de här halmstråna som vi har för att kämpa vidare för ett öppet internet, för kreativitet och innovation och våra medmänskliga medborgerliga rättigheter. Vi kommer prata mer om det på Pirat-TV, som streamas live i eftermiddag klockan 15 på Twitch. Jag hoppas ni gör oss sällskap där. Vi har dessutom 2 fantastiska gäster, 2 viktiga internetkämpar. Så hoppas vi ses där!